jazzscenen i Shanghai är väldigt livlig. Det är någonting som hela tiden pratas om. Det är någonting som hela tiden pågår och växer. Det är inte så att man ser något slut på det, utan det är så som det var i USA på 40-50-talet. Jag är dessutom professor i jazztrombon på konservatoriet i Shanghai. Och från min sida känner jag en oerhörd eufori över att alla studenterna tycker det är så himla kul. Att de suger i sig som svampar vad vi har att förmedla. Jag har aldrig träffat så engagerade, målmedvetna och nyfikna elever som jag har gjort i Shanghai. Det känns fantastiskt. Det är nog det allra viktigaste. Att inte komma med pekpinnar och inte vara en grinig jäkel, utan förmedla någonting som är lustfyllt. För det är vad den här musiken handlar om för mig. Det är någonting som är lustfyllt. Fler och fler ställen vill ha med den här typen av musik att göra. Då där får de unga också en chans att prova sina vingar. Shanghai som stad jag är säker på att den har allt att erbjuda, och jag har missat det mesta. Men det jag har fått se har varit fantastiskt, och jag längtar redan till nästa gång jag får åka dit och kanske har chansen att få se lite mer.